befinner vi oss i Telenor Arena och jag sitter här med Tobias Larsson. Tobbe, först innan vi går in och kikar lite på Innovation, kan du berätta kort vem du är och vad du gör? Ja, jag sitter då i styrelsen här i Karlskrona Hockeyklubb och jobbar där med utvecklingen för framtiden. Tittar väldigt mycket på vad vi kan göra framöver för att skapa en bättre förening helt enkelt. Ja, du har dragit igång ett initiativ som kallas KK Innovation. Vad innebär det? Det handlar just om att titta på innovation, skapa nya värden. Så konkret handlar det väldigt mycket om att lyssna på våra medlemmar och supporters och alla runt omkring hockeyn och titta på vilka idéer finns där vi kan snappa upp, skapa olika aktiviteter för att helt enkelt hitta på nya saker vi kan köra här, dels i samband med matchevent men också väldigt mycket inom föreningen. Och vad är det som ni i styrelsen då hoppar, du var inne på det lite grann, vad vill ni ut av det här initiativet? Ja, tittar vi nu så hade vi till exempel en medlemsworkshop här i måndags då som samlade ett 40-tal medlemmar ungefär, och det handlar väldigt mycket om att få in idéer och tankar, höra vad våra medlemmar tycker behöver förbättras, om det är någonting de är missnöjda med, och sen höra vad de tycker är intressanta områden för oss att jobba vidare med. Och sen i styrelsen vill vi då ta hand om det här och omvandla det till aktiviteter som vi kan jobba med på kort och lång sikt. Och du nämnde det, ni hade ett första möte i veckan. Någon summering därifrån, hur gick det? Jag tycker det gick jättebra, och tittar vi på det så kan vi se att vi har ungefär ett hundratal aktiviteter som kom ut ur det här, och vi sitter och analyserar det nu. Och de ungefär 100 aktiviteterna kan vi säga att kanske 30-40-tal rör saker som vi kan föra in inom närmsta året, och kanske 10-15 faktiskt redan under kommande matcher som berör matchevent och annat, och som dels då naturligtvis skapar en ännu bättre upplevelse här i hallen och också hjälper till för att helt enkelt förbättra hela upplevelsen när man går på hockey. Ja, jag tänkte precis komma in på det, att idéer är ju, det finns ju nästan alltid mer eller mindre bra idéer, och det svåra brukar vara att genomföra dem. Hur ser du på det? Jag vet att ni och du har använt en speciell metodik med medlemmarna på det här första mötet till exempel. Hur tar man sig från en idé, en tanke till genomförande? Ja, det handlar om att ha en metodik här för hur man genomför sina innovationsworkshop då, som handlar väldigt mycket om att få fram det kreativa arbetssättet. Och tittar man på det sen, det stora problemet brukar inte vara att ha idéer, utan det stora problemet brukar vara att föra in dem. Och just den metodik vi använt här har lett till att man har idéer, och sen så skapar man också aktiviteter som man kan göra. Och här låter vi då deltagarna på workshop själva också föreslå vilka som ska vara med och genomföra aktiviteterna, vilket innebär att de själva faktiskt kan sätta upp sig på att de ska vara med och genomföra en aktivitet. Annars är det väldigt, väldigt lätt att de tänker sig att det här ska någon annan genomföra. Och rent krasst, det är väldigt svårt faktiskt för en styrelse att genomföra allting praktiskt själva, utan vi förlitar oss här på att det ska vara en kombination av medlemmar, klubbens anställda och volontärer i övrigt som ska genomföra de här aktiviteterna framöver. Och när tror du vi får se de första resultaten av de implementerade idéerna? Redan i slutet av januari här så kommer vi nog märka en del av de här på hemmamatcher och i samband med hemmamatcher då. Så att det kommer ske rätt snabbt faktiskt. Och avslutningsvis, om du själv får välja, var någonstans finns klubbens största utmaningar nu? Vad är godbitarna att sätta tänderna i framöver? Ja, tittar vi på det så det som jag å ena sidan är väldigt imponerad över är ju samtidigt också där jag ser största potentialen. Det är faktiskt hela vår ungdomssida. Vi har en ungdomsverksamhet som tillhör södra Sveriges största, och det ska vi vara jättestolta över, men samtidigt är det enorma utmaningar där. Vi vill ju att det här ska rendera att vi sen naturligtvis har en egen produktion av spelare som går in i A-laget då. Och här har vi en rätt stor utmaning, för det, vi har väldigt lite med isyta och väldigt många ungdomar. Så här är en av de bitarna som det har varit väldigt mycket idéer och tankar kring och som vi ska försöka plocka upp snarast. Då tycker jag att vi väntar med spänning på att följa den här KK Innovation under våren här. Tusen tack Tobbe för att du tog dig tid.
Tack så mycket.